Anders. Ge mig 50. Jag skjut, träffa högen. Bra! Titta rakt fram. Jag vågar. Ja, håll ordentligt där. Håll den ordentligt där. Nej. Men. Oh. Nej, bara skjut. Nej, inte sen. Du tappar ju det. Ja, håll den. Så bara går jag fram och skjuter. Okej. Allt funkar. Det är det där ni gör. Vadå? Vafan! Då backar vi lite. Det är alldeles så snabbt framåt. Så, varsågod. Skjut.